Shalom, shalom, ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ Shalom Guds församling. ከመይ ጸኒሕኩም Guds frid vare med er. أنا عاكم صلاح الدين مسحاونا سيم زبلت أقل ندبلت سمعت دبل program حزنا متينا لنا. Det är Broder Saladin med Brodersen. Vi har kommit med programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. لو من كافولو قال حمام زي جزء هيوت زبلي. Och dagens ord det är ett kropp som sjukdom inte kan regera över. ናይ ክርስቲያናት አካላት በሕማም ክግዛእ ፍቃድ አምላኽ ኣይኮነን Det kristnas kropp, att sjukdom ska regera över dem, det är inte möjligt. ምክንያቱ ሕማም ንክገዝኦውን ስልጣን ይብሉን För att ens sjukdomen ska regera över det kroppen, den har inte den kraften. መጽሐፍ ቅዱስ ሮሜ ምዕራፍ 8 I Romarbrevet kapitel 11. I Romarbrevet kapitel 8 vers 11. እቲ ናይ እቲ ንኢየሱስ ካብ ሞታት ዘተንስአ መንፈስ አባኻትኩም ሓዲሩ እንተ አለየ ግና እቲ ንክርስቶስ ኢየሱስ ካብ ሞታት ዘተንስኦ ንሱ ነቲ መዋቲ ስጋኹም በቲ አባኻትኩም ሓዲሩ ዘሎ መንፈስ ገይሩ ህያው ክገብሩ እዩ Det står, och om anden från honom som uppväckte Jesus från de döda bor i er, då ska han som uppväckte Kristus från de döda göra era dödliga kroppar levande genom sin ande som bor i er. ሪኹም ንጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ምስ ተቐበልና እቲ ንክርስቶስ ካብ ሞታት ዘተንስአ ንሓይሊ ሞት ዘስዓረ ኣብ የማን አምላኽ ዝቕመጠ መንፈስ አምላኽ ንሱ እዩ ኣባና ሓዲሩ Så den Jesus Kristus som vi trodde på när vi tog emot honom, den anden som uppväckte honom från de döda och satte honom på Guds högra sida, den anden bor i oss. እዚ መንፈስ እዚ ኣባኹም ሓዲሩ እንተልዩስ ነቲ መዋቲ ስጋኹም ምስ በቲ ኣባኹም ዘሎ መንፈስ ህያው ክገብሮ ኢሉ Och det står, om den här anden bor i er så kommer det göra era dödliga kroppar levande. ስለዚ አካላትና ህያውነት ክግለጸሉ ይግባእ እዩ Så vår kropp förtjänar att det levande ska synas vid den. ማለት ህይወት ኣብ አካላትና ክገዝእ ፍቃድ አምላኽ እዩ Så att liv ska regera över våra kroppar, vår kropp, det är Guds vilja. ሕማም ናይ ሞት እዩ Sjukdom är att det är från döden. ጥዕና ናይ ህይወት እዩ Hälsa tillhör livet. ስለዚ አካላትና ብመለኮታዊ ጥዕና ክመላለስ ፍቃድ አምላኽ እዩ Så att vår kropp ska levas i ett bästa hälsa, det är Guds vilja. አካላትና ማሕደር ህይወት እዩ Vår kropp är den levande andens bo. አካላትና ማሕደር መንፈስ ቅዱስ እዩ Och vår kropp det är en plats för den heliga ande. አካላትና ማሕደር ክብሪ እዩ Vår kropp är den härligheten, den mäktiga Gudens boplats. ስለዚ ካብ ብሉጽ ነገር ድወፀ ዘበለ ነገር ኣብ አካላትና ቦታ ክሕዝ ፍቃድ አምላኽ ኣይኮነን Så allt som kommer utifrån från döden, allt som inte är från ljuset, att det ska komma i vår kropp, det är inte Guds vilja. በቃ ብሉጽ ዘይኮነ ነገር ጽቡቕ ዘይኮነ ነገር ከም ፍቃድ አምላኽ ዘይኮነ ነገር ኣብ አካላትና ክገዝእ ኣይፍቀዶን እዩ Så allt som inte är nyttigt, allt som inte är gott och allt som inte är ljus, att det ska regera i vår kropp, det är inte Guds vilja. ምክንያቱ ካብ ስልጣን ጸልማት ወፂና ኢና För att vi har kommit ut från mörkrets välde. ጸልማት ኣብ ልዕሌና ስልጣን የብሉን Mörkret har inte makt över våra liv. ሕማም ኣብ ልዕሌና ስልጣን የብሉን Sjukdom har inte makt över våra liv. ስለዚ ብዙሓት ክርስቲያናት ሽግርና ብዝተፈላለዩ ናይ ሕማም መንገዲ ስለ ዝሓለፍና ክንሓምም ከም ንኽእል ጌርና ኢና ንሓስብ Så många av oss förståelse i den kristna världen vi har fått, eftersom vi har blivit sjuka i vår vandring, så accepterar vi den tanken. ኖ ብሕማም ስለ ዝሓለፍና ትኽክል ማለት ኣይኮነን Bara för att vi har gått igenom sjukdom, det behöver inte betyda att det är rätt. ከሕማምካ ብጥዕና ምንባር ከም ድከኣል ክንኣምን ኣለና Vi behöver lita på och tro att man kan leva ett liv utan att bli sjuk. ነገር ግን ኣብዚ ደረጃ ንኽንመላለስ ወላ እንዳሓመምና ወላ እንዳተሰምዐና ኖ ሕማም ኣባይ ኣይገዝእን እዩ ዝብል ኣእምሮን ርድኢትን ክህልወና ኣለዎ Men för att komma till den här nivån och leva det här sättet, så även när sjukdom eller smärta finns i våra liv behöver vi säga nej, sjukdom kan inte regera över mitt liv. ሽዑ እምነትና ናብቲ ንሓስቦ ዘለና ደረጃ ሓፍ ክብል እዩ Och då börjar vår tro öka till den nivå vi börjar bekänna ut. ሽዑ በቲ ኣባና ሓዲሩ ዘሎ መንፈስ ኣብ አካላትና ህይወት ክገዝእ ክጅምር እዩ Och då kommer den ande som bor i oss börja regera över våra liv, så att liv börjar härska över våra kroppar. ሕማም ጭንቀት ንአካላትኩም ክገዝኦ ክመልኮ ከሰቅዮ ኣይፍቀዱን Så att sjukdom, ångest, depression, att det ska kunna regera över din kropp, det är inte tillåtet. ኣብ ዝተፈላለየ ቃንዛ ዘለኹም ሰባት Så ni som befinner er i olika smärtor, ብእምነት ነዚ ቃል ምሳይ ተዛርቦ ካብታ ሰዓት እዚኣ ንድሓር ሕማም ደበላ ካብ አካላትኩም ክስበር እዩ så bekänn det här efter mig, så kommer alltid sjukdomar brytas från era liv. ሽዑ ምስክርነት ጻሕፉልና Och sen skriv till oss vid era ኣብቲ vittnesbörd. ድሕመኩም ስፍራ ኢድኩም ግበሩ Så lägg er hand där ni har smärta. በኢየሱስ ስም በሉ Säg i Jesu namn, እዚ አካላት እዚ det här kropp,
ማሕደር መንፈስ ቅዱስ እዩ är det den heliga andes tempel. ማሕደር ህይወት እዩ Det här är en plats för det levande. በቲ ኣብዛ ኣካለይ ዘሎ መንፈስ ቅዱስ Med det anden som finns i min kropp, ንኣካላተይ över min kropp. ብሽም ኢየሱስ I Jesu namn. ህይወት ይሕልፈሉ ኣለኹ Jag överför liv in Jesus name i Jesu namn. ካብዛ ሰዓት እዚኣ Från den här stunden, ሕማም ዝበሃል allt sjukdom ኣብ ኣካላተይ över min kropp, ኣይትሰርሕን ኢኻ du har inte noll funktion. ይነጽገካ ኣለኹ Jag ser bort det in Jesus name i Jesu namn. ሙሉእ ፈውሲ Fullständigt ኣብ helande ኣካላተይ över min kropp ኮነ är fullbordat. ኮነ Det har skett. ካብዛ ሰዓት Från den här stunden, ብክርስቶስ genom Jesus, ኣነ jag ፍውሴ är helad. ኣምላኸይ Min Gud, ስለ ዝፈወስካኒ för att du har helat mig. ነዚ ነገር ደጊመ ስለ ዘይርኦ För att jag inte kommer få se det här የመስግነካ återigen. ኣለኹ Jag tackar dig. ኣሜን Amen. ሕጂ ጌርኩም ወደ ይትፈልጡ ግበሩ Så det ni inte kunde göra tidigare, gör det. you will see the result Så ni kommer få se resultat. ንስኹም ብሉፃት ኢኹም Ni är värdefulla. ሻሎም Guds frid.